Tiu per ec neutan regnare, se scrivete tome O, arvi 3 femte delar, adara me n femton del. So harvi, den her kan vi förlänga med, ni kan naturligtvis förlänga med 15, men det är onödigt därför att 5 går till 15 också, så det går bra att förlänga den med 3. Så har jag 9, adara me 1 genom 15. Det blev ju ensam. Så har vi 10, 15 delar, kan vi förenkla med 5, så får vi 2 tredjedelar. B, så har vi 7 genom 2, dividerat med 3, så har vi 7 genom 2, dividerat med 3, och det finns osynlig 1 där, så har vi 7 genom 2 multiplicerar med en tredjedel. Man byter platsen på dem. Så har vi 7 sjättedelar. Vill man skriva den i blandad form så har vi 1 och en sjättedel. Därför är det en. 6, 7 dividerar med 6 är en hel och sen en kvar.